Jag ska kontrollera med symbolhanterande miniräknare det här då. Så om jag ska använda symbolhanterande funktionen så trycker jag på CAS här. Och så sen här så skriver jag derivera. Och nu blev det ganska litet som vanligt så jag får ta och förstora upp det här. Jag skriver DER, och då kommer derivera upp. Och så skriver jag uttryck, variabel här. Så, och så stoppar jag in mitt uttryck före den här första kommatecknet. Uttryck, variabel. Så före första kommatecknet så stoppar jag in min funktion. T upphöjt till 2. Och så sen är det parentes. T minus T upphöjt till 3, Sådär. Och här så kan man om man vill då mellan t upphöjt till 2 och parentesen sätta ett multiplikationstecken så man vet att den förstår vad det är för någonting. Och så skriver jag variabeln t där och så trycker jag Enter. Och då får jag ett väldigt långt svar. Det här, det är en korrekt derivata. Den är skriven i, med hjälp av eh, produktregeln för derivator och det spelar ingen roll här om jag sätter med det här multiplikationstecknet eller om jag tar bort det. Jag får samma svar. Det här svaret går att förenkla så jag tar och skriver för -E förenkla förenkla en funktion och så sen så trycka på den där för att få in den och så trycker jag Enter så ser jag derivatan där. Och den där stämmer med den derivata som vi tog fram. Det enda som har ändrats det är ordningen på de här termerna.